Så, ny video och framförallt ny hobby. Yes. Vad är mest lik? Vattenskoter offshore men på land. Vad är det mest lik? Enduro såklart. Enduro är en sport som man kör cross eller motorcykel ute i skogen. Och det är hopp och det är geggigt och gyttigt och mörkt och kallt och helt underbart tror jag det kommer bli. Så det är min nya hobby. Och jag har aldrig kört cross eller motorcykel tidigare, så att jag har en lång väg uppför. Och målet är ju såklart Gotland Grand National. Det är ju tävlingen som är störst i Sverige. Och har 3000 deltagare och vi startar i Tofta. Och så är det typ flera hundra på starten som kör samtidigt. Så jäkla god kommer det. Så jag är skittaggad. Men jag kan inte köra. Så det är, och jag har ingen cykel. Jo, snart. Vi ska iväg och hämta en crosscykel nu. Kompisarna har sagt, köp 254-takt. Nej, köp 354-takt. Nej, köp 2-takt. Så att efter mycket ommän och frågningar och allting så blir det en... Ja, häng med så kan du. Hej, ska vi. Till din MC. Här har vi köpt den. Vi ser. Titta. Oj, oj, oj. Lite motorcyklar. Ole, Dole, Doff. Här har vi. Köpte en 300. 2-tack. Six. Välkommen. Tack. Är det dags? Är det dags. Kul. Ja, superroligt. Här har vi nya pärlan. Yes. Så. Kommer det bli toppen? Ja, jag hoppas det. Redo för äventyr? Ja, man lite så här. Lite nervig, men... Ja. Men ja, det kommer säkert gå bra. Kul. Vi får börja lite lugnt. Så länge man tar i lugn och ro i början. Att man är ganska grundlig. Så tror jag att det här kommer bli toppen. Ja. Berätta lite om vad skiljer 6 days. Det här är ju en KTM 6 days kontra den vanliga då. Ja. Liksom, vad får man extra? Det man får extra på 6 days-versionen. Mm. Nu är det lite svårt att se för den här är extra utrustad utöver det då. Men 6 days, då har man en hasplåt som följer med som standard. Ja. Som är tillbehör på den vanliga. Man har ett orange eloxerat bakdrev. Och nu har ju du andra hjul på också, men bakdrevet är tillbehör. Ja. Man har en orange eloxerad gaffelkrona. Ja. Ja, det är en map switch som man kan ställa två olika körlägen. Ja. Och din har ju extra utrustad med en annan lykta. Just det såg jag för LED. Ja, exakt. Och sen ska jag ha på jämnkameran sen där uppe. Ja. Vad tänkte jag på displayen? Vad ser jag i displayen? Är det bara typ fart, timmar? Ja, egentligen. Det är grundlig information. Så det är kilometer i timmen. Ja. ART, actual running time. Så man kan se hur långt hojen har gått. Mm. Man kommer kunna ställa in lite enkla trippinställningar. Men det är egentligen bara som ett extra komplement. Så grundlig information med kilometer i timmen och hur långt hojen har gått. All right. Ja. Ja. Ja, ska vi... Vi behöver lite kläder och grejer. Jag måste ju ha skydd och... Ja. Så att då tror jag vi har det där uppe, va? Ja, exakt. Ska vi... Där har vi att välja på. Vi går upp och kollar. Så att här ska jag, tänkte jag, jag ska testa ut ett par. Och det viktigaste jag har hört, det man inte ska snåla på, det är hjälmarna framförallt. Så att man har en bra hjälm. Och så ska den inte väga så mycket. Det kommer ihåg när jag kör vattenskoter. Man har det så lätt som möjligt. Så att det är alltid bra. Speciellt om man kör länge, flera timmar. Då blir det tungt om det skiljer massa 100 gram eller mer. Sen har jag hört också skorna. Väldigt viktigt, det ska man inte heller snåla på. Så man har bra skor, det ska kännas skönt. Vad var det mer? Sen var det knäskydd, sa de. Sådana här typ, riktigt schyssta knäskydd. För knäna är jobbigt om det pajar. Huvudet, svårt att fixa, är svårt att laga.
Och skorna också. Där måste ju ha bra skydd. För nu testar vi grejerna. Tack. Ja. Jag kommer tillbaka för vi ska tuna lite och sätta på lite andra grejer. Absolut. Och så att, får se vart resan tar vägen. Ja, det kommer bli lite grejer. Ja, det lär ju bli det. Ja, vi syns. Hälsa Lelle. Det gör jag. Ja. Ha det bra. Tja. Så nu ska vi på med prylarna. Skydd, allting ni har packat. Nu är vi på väg till och köra enduro helt enkelt. Lite nervös, första gången. Jag har tagit med mig två kompisar, Mats och sen är Peter. Peter har kört sedan han var 10 år typ. Så han ska visa oss liksom hur man börjar väldigt lätt. Typ på, bara på en stig egentligen. Bara för att lära oss känna krossen då helt enkelt. För det är ju svårt att ge sig ut en durobana utan att kunna någonting. Då är det bara liksom, det är bara lägga ner. Det är en dålig upplevelse första gången kan jag tänka mig. Vår andra kompis har varit medveten om det. Nu kör vi. Monday left me broken Tuesday. På. Sitter i bilen, trycker ut det. Nu ska jag på med alla de här prylarna som jag köpt. Så nu sitter jag här med knäskydden och ser. Jag har ju satt fel knäskydd på fel ben. Så att vi börjar om helt enkelt. Så, nu börjar vi få på prylarna här. Skydd. Skor. Knäskydd. Dojer. Ja, hela kitten. Ska vi bara på med den här tröjan. Ska vi ta av den här bara. Krossen är igång. Så nu ska vi... Nu blir det premiärkör då. Får vi se hur det går helt enkelt. Jag sätter på oss hjälmen här så kör vi en sväng. Ja, jag måste fälla ner brillorna. Helvete. Jävlar vilken axel. Fy fan vad ovan man är. Åh, herregud. Han har ju kraft ner till fötterna. Han har ju kraft ner. Jävla drag. Sjukt drag! De vågar inte röra gasen än! Det är premiär! Men vad kör du på för växel då? En tvåa. Fan va? Är det svårt? Nu är vi ute i skogen och kör. Jag ligger på tvåan och puttrar lite här. Och precis börjar lära mig hojen. Så gott det går. Det är svårt att veta vilken växel man ska ligga på. Det är rätt roligt. Alla kan köra.
börjar bobbla där hojen. Herregud. Premiärturen klar. Oj, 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 oj. Ramla. La ner den säkert 3, 4, 5 gånger. Ramla, la ner den. Och det jobbiga, det är inte att köra enduro. Det är ju få upp skit, det är få upp hojen. Från att den ligger ner och så upp och så vända och så upp och så puls. Och så har man halkat ner och så ska man liksom försöka upp med bakhjulet. Och så åker den ner igen och så. Ja, det var... Ja, det var bra jobbigt just att hålla på och välta upp hojen. Annars tycker jag det var jättebra. Jag gillar att sitta ner. Det gick rätt bra, jäkligt bra för ryggen också. Det funkade bra. Polan stod mycket. Men sjukt kul, sjukt roligt. Helt i Bambi på hal is. Det är ingenting mot mig. Alltså, jag är 10 gånger värre än Bambi på hal is. Ut i skogen, ur stock, stenar, upp något grustag och gruset börjar rulla, lägger ner hojen, upp igen, nej, nu får jag köra ner och så, ja, det var kaos, det var riktigt, men som tur var så var vi inte på någon endurobana, för det är tydligen mycket värre, så nu kör vi lite ut i skogen här på en åker som grannen kände. Ja, så här ser den ut, hojen. Efter premiären. Här har vi lyckats spräcka kåpan. Där. Så. Och sen här är böjd. Den. Men annars tycker jag den har hållit mått. Alltså. Bra kvalitet framförallt. För som jag sa, jag ramlade 5 gånger. Och den håller ihop. Så att. Bra betyg för KTM. Helt klart. Riktigt bra. Ja, på väg till tvätten. Det känns ju som att man har tagit lite vatten över huvudet här på det här med enduro. Det är ju bra mycket svårare än man trodde. Just med balansen och framförallt. Tittar man neråt som jag gör, liksom, det är rötter och stenar och allting. Ja, men då ramlar ju direkt. Sitter jag blicken längre fram, ja men helt plötsligt. Ja, men, oj, nu börjar jag flyta liksom. Så det märkte jag liksom första felet man gjorde. Det var ju blicken var ju här nere och det var ju helt kommet. Det ramlade hela tiden. Så nu blickar långt fram och ser hur det går. Nu ska vi tvätta hojen. Och sen känner jag att jag behöver mer träning. Så att jag måste gå på gymmet. Tja.